Jag ska prata då om artskyddet. Jag ska se om jag kan få bort alla de här länkarna. Det ligger som de här. Men de försvinner kanske. Men jag pratar då om hur arterna skyddas i Sverige och det blir som en resa genom skogen då kan man säga. Och jag kommer inte prata direkt om markägarperspektivet utan det är mer ur arternas perspektiv och vad de har för skydd. Den frågan diskuteras ju också med ersättningsrätt och hur virkesköpare ska agera och så. Utan det här blir mer om juridiken kring själva skyddet. Och jag är då som nämns här ordförande i Naturskyddsföreningen i Härryda, men jag sitter även med som styrelseledamot i Skydda skogen. Och jag sitter med i ett vattenråd i Mölndalsån och jag representerar Naturskyddsföreningen Skogsstyrelsens sektorsråd Syd också. Och sen har jag suttit med då i en sån här referensgrupp för artskyddet. Det har ju varit en artskyddsutredning precis här som har hållit på och jobbat. Och jag jobbar som miljökonsult och konstnär också. Och som konsult har jag gjort två rapporter. Redan 1992 gjorde jag en rapport för Naturskyddsföreningen om artskydd. Det är i samband med Rio-konferensen och det var innan vi gick med i EU och sen gjorde jag en rapport 2015 för Skydda skogen och jag har jobbat då utifrån egna och andras fall eller ärenden och granskat myndighetsbeslut och dialoger och även domstolsärenden. Och den här senaste rapporten som kom 2015 den beskriver en genomgång av artskyddet i Sverige och den kan man hitta på Skydda skogens hemsida. Så det är väldigt bra och ta del av om man vill veta mer. Jag berörde ju bara på ytan här egentligen. Det blir som ett uppslagsverk och jag jobbar väl 2 år med den rapporten och då blev jag liksom expert och expert och expert. Det är ju relaterat till vad andra kan och eftersom det var ganska dålig kunskap så var det inte så svårt att bli expert på artskyddet då. Sen har jag jobbat med det sedan dess också och den här rapporten går igenom hela artskyddet och hur det ser ut i Sverige då, vid 2015. Och det har ju förändrats en del, men i sak så är det ju samma. Skogsbruket är ungefär likadant och påverkan. Sen har vi ju då EUs naturvårdsdirektiv som är grunden för artskyddet. Och så har vi artskyddsförordningen som är då den svenska tillämpningen av EUs direktiv. Jag kommer in mer på det. Bara här är då de EU-arterna och fågelarterna som har pekats ut. Så det är en hel del arter att hålla reda på. Men det finns i rapporten där sådana listor om man tar fram den i slutet i bilagor då. Och det jag kom fram till var att Sverige i praktiken då har undantagit skogsbruket från EUs skydd. Sedan vi gick med då i EU och fram till då 2015 så hade det handlagts färre än 10 artskyddsärenden som berörde skogsbruksåtgärder på då de senaste 12 åren. Så det fanns ju statistik på detta, fast det var ju ingenting man gjorde någonting åt att det var så dåligt. Och slutsatsen i rapporten var att det begicks artskyddsbrott inom skogsbruket och att skogsbruket var i princip illegalt. Och det här gjorde att Skydda skogen då gick ut med en presskonferens 2015 här där man hävdade detta att svensk skogsbruk bedrivs illegalt och det var ju väldigt kontroversiellt och Skydda skogen diskuterade huruvida man skulle hävda detta eller inte men det gjorde föreningen då. Trots det så fick man inget genomslag i media. Det var bara på Göteborgs-Postens kultursidor som man nämnde den här rapporten. Och vi hade ändå journalister på plats i Stockholm på presskonferensen som inte ens Sveriges Natur skrev om det här. Men miljöministern fick en rapport och så de blev ju informerade då regeringen om bristerna här. Och det började spridas kunskap ganska mycket då runt 2015-2016. Och man tog även fram riktlinjer då inom skogsbruket här. Och det är ändå ett stort antal arter som är skyddade och de här arterna är ju, många är intresserade av arter och många vet inte om att de har ett skydd ens idag. Och det är ett fantastiskt skydd som vi har för just arterna.
via EU-medlemskapet. Så arterna hade ett skydd, men avverkningen fortsatte som vanligt kan man säga. Och det här är ju ett problem generellt då, som Johan Nitar, ekolog på Skogsstyrelsen, tog upp i en DN-intervju där han sa att kalhyggesbruk har orsakat den största miljöförstöringen i Sverige någonsin och att det är en våldtäkt på skogsmarken. Och det var ändå en ekolog som har jobbat väldigt länge, sedan 1992 på Skogsstyrelsen. Jag ska inte gå in så mycket i den problematiken, utan jag tittar ju mer på artskyddet. Och generellt, varför har det gått så illa både med miljöhänsynen och artskyddet? Och det bygger ju på den svenska skogsbruksmodellen då. Att produktionen väger ju i praktiken nästan alltid mer än artskyddet och miljön i de enskilda avverkningarna. Och vad säger då juridiken om artskyddet? Hur väger det om man tittar på det juridiskt? Det är ju domstolarna som avgör det, och det är mark- och miljödomstolarna, det är tingsrätten och även Svea hovrätt som då. Och sen har vi Högsta domstolen, men det är sällan någonting går upp till den, utan det är de här två domstolarna som just jobbar med artskyddet. Och då prövar man ju myndighetsbesluten i domstolarna, Länsstyrelsen och Skogsstyrelsens beslut. Och för att vi ska kunna överklaga från miljöorganisationerna så är det Århuskonventionen som vi grundar oss på. Det är en konvention då som gäller i Europa och där miljöorganisationer ges rätt att överklaga beslut då. Och det har även EU skrivit in då i sin lagstiftning här, det gäller. Så det är grunden. Och sen 2015 och framåt så ökade antalet överklagandeärenden i och med att mer naturföreningar och sånt började titta på det här. Och ett exempel här var ju Yxsjöskogen 2017 som vi jobbade med. Och det kom in ett par avverkningsanmälningar och där överklagade vi beslut ifrån Länsstyrelsen. Och där fanns då spillkråka, mindre hackspettstjäder, bivråk, nötkråka, duvhök, kungsfågel, åkergroda, snok, knärot och spindelblomster. Och alla de omfattas ju av artskyddet. Kungsfågel är inte med längre, kan man ju notera då, så eftersom den var ju rödlistad då tidigare. Så listan förändras ju en del. Men i det här fallet så beslutade Länsstyrelsen att delade Skogsstyrelsens bedömning om att förbud enligt artskyddsförordning inte aktualiseras genom avverkningen då, som ni ser här. Och det innebär då att det blev inget artskydd, man liksom gick runt det. Bevarandestatus måste påverkas negativt, sa man, skyddar arter får dödas och miljöer förstöras. Man tog inte hänsyn till kumulativa effekter, alltså vad hände i landskapet runt omkring, hur såg det ut med kalavverkningar och sånt. Så landskapsperspektivet kom inte in och försiktighetsprincipen tillämpades inte. Och inte för något förebyggande strategi heller. Så slutsatsen blev att kalavverkning kan tillåtas och det fanns inga bindande beslut, utan det var vanliga hänsynsrekommendationer. Det här överklagade just, eller man kan se det så här också, att som vi såg det så gick man runt lagstiftningen genom att säga att artskyddet inte aktualiserades, så att EU-lagstiftningen rundades då. Och det tog vi upp i vår överklagande till Mark- och miljödomstolen. Och även Mark- och miljödomstolen var ju frågande till om det här var rätt eller ej. Men då fanns det en svensk praxis som ni ser där uppe. Där den högre domstolen, Mark- och miljödomstolen, hade bestämt att bevarandestatusen måste påverkas för att artskyddet då ska aktualiseras. Och det var faktiskt så att Mark- och miljödomstolen i Vänersborg var frågande, liksom vi, till detta. Så då istället för att fråga Mark- och miljödomstolen så vände man sig till EU-domstolen. Och EU-domstolen tog upp det här som en fråga och det blev då en domstolsprocess i EU-domstolen. Där Sveriges regering givetvis var inblandad. Skydda skogen och Naturskyddsföreningen i Härryda var de som hade överklagat. Markägaren,
EUs generaladvokat var då en sån juridisk instans. EU-kommissionen yttrade sig och det var bara ett land här som var Tjeckien yttrade sig och de stod helt på vår sida. Det var också intressant. Även EU-kommissionen stod på vår sida. Och medan generaladvokaten var mer tveksam och hade något lite konstigt yttrande då. Sveriges regering däremot missade helt detta och yttrade sig överhuvudtaget inte i den här processen. Vilket var lite märkligt. Men det var det som domstolen hade då som underlag. Och det blev ju ett genombrott i och med att domstolen gick helt på vår linje kan man säga. Och även EU-kommissionens linje. Men gick emot EUs generaladvokat. Vilken oftast man brukar följa då. Den här domen var ju väldigt viktig och den visar att Sverige hade gjort fel med sin praxis. Och skyddet kommer då att skärpas. Som det står i tidningarna. Det stämmer ju. Och samtidigt så kom frågan upp på ett seminarium för skogsindustrierna. En vecka senare med, och då svarade då Naturvårdsverket och Skogsstyrelsen att både att det var en komplicerad materia och det tog ett helt år innan de hade det kom några kommentarer både från Naturvårdsverket och Skogsstyrelsen vad gäller här egentligen. Annars brukar de ju gå ut med riktlinjer ganska snabbt. Och då kom Skogsstyrelsen ett år senare och hävdade då att det var en hårt åtdragen handbroms för skogsnäringen eftersom då som generaldirektören sa att varje koltrast eller bofink är skyddad och då kan man ju överhuvudtaget inte röra sig i skogen. I princip. Det här var ju en väldigt överdriven tolkning och det ledde då till en mediestorm. På bara några veckor så var det 329 texter som publicerades om det här. Man gick så långt som man hävdade att Sverige stammar, att skogsföretagare står utan försörjning. Och så vidare. Så att det var en katastrofrapportering om den här domen då. Däremot juristexperterna då, det är ju två professorer här, Jan Darpe och Gabriel Michanek, som kanske är de mest ledande, hävdar ju att det här var vilseledande och att Skogsstyrelsen bara la på bränsle på en infekterad debatt. Politikerna efter den här turbulensen lovade att de skulle ändra lagstiftningen så de följde ju med här. Och det var när det gäller fåglarna då som man skulle ändra lagstiftningen. Och vilka rättigheter har egentligen arterna? Här var ju liksom olika budskap, hur starkt skyddet var och vilka arter som är skyddade. Och särskilt när det gäller fåglarna. Och tittar man på det så är det ju som bakgrund här. Så är ju miljöproblematiken med utarmningen av biologisk mångfald och arter är ju det som är grunden för att man överhuvudtaget har ett artskydd. Så det är det man vill motverka och det är ju ett globalt miljöhot som vi har i alla länder. Och EU har ju ändå kommit ganska långt här med lagstiftning för att bromsa det här. Och det har kommit rapporter både från FN, expertkommittéer och nu senast härifrån Royal Botanic Garden i England då. Vi pratar om massutrotning globalt. De här arterna som är skyddade i Sverige, vilka är de då? Hur skyddas de? Jo, det är ju som ni ser här, väldigt många finns ju på frimärken. Och visar ju att det är ju ändå bland folk och i kulturen och så någonting uppmärksammat just med arterna. Att det är någonting som vi vill bevara och något som vi tycker är värt i sig att ha kvar. Och då kommer ju det här skyddet in väldigt bra och det grundas då på Bernkonventionen från 1979. Vilket var en europeisk konvention för att skydda djur och växter i Europa och där var ju då man ute ganska tidigt här. För
att kunna bromsa den här utarmningen som har kommit. Och den ledde då till att EU antog två direktiv. Det var dels fågeldirektivet, skydd för alla Europas fåglar, och det var art- och habitatdirektivet där man tog upp naturmiljöer, vissa, och även en del arter då som inte är fåglar. Till exempel hasselmus är skyddad. Det är art- och habitatdirektivet. Och sen har Sverige då skrivit in direktiven i sin lagstiftning i artskyddsförordningen. Och det här ser ut så här att Bernkonventionen är ju en överenskommelse och direktiven är ju direktiv då givetvis, och de gäller ju som lagstiftning för länderna. Och sen är det en svensk lag där man har skrivit in direktiven mer tydligare i vår lagstiftning. Och där finns även nationellt skyddade arter som knärot. Grunden för EU-skyddet är att dels att gynnsande bevarande status som gäller för arter på land främst. Och sen när det gäller vatten så har man god ekologisk status för enligt vattendirektivet. Enkelt sett kan man säga det så här. Så där bevarandestatus gäller ju överallt över landskapet. Och artskyddet är ju då det följer ju arterna. Och ni ser här att de röda prickarna finns ju liksom utspridda i landskapet på olika ställen och de är ju skyddade. Och sen har vi Natura 2000-områden som finns i art- och habitatdirektivet också, som är mera specifika områden där man skyddar miljöer och arter. Och det är de finaste områdena där det finns flest arter och mest skyddsvärd natur. Och hur fungerar då själva artskyddet? Jag går inte in på Natura 2000 här. Det är ju som ett paraply då, artskyddet. Dels är det ju EU-skyddet då som alla fåglar har skydd då, på olika sätt. Och vissa EU-djur utpekade och vissa växter. Och nationellt har vi ju själva då pekat ut alla grod- och kräldjur, vissa växter som orkidéer, en del insekter och svampar. Det svenska skyddet är av tradition mer inriktat på skydd mot insamling då. Men det har, i och med att vi gick med i EU så har ju de reglerna kommit att gälla även våra egna arter. Till viss del i alla fall. Så där, över det här finns ju artskyddsförordningen då som är det i miljöbalken kopplade skyddet. Här ser ni lite arter då utifrån EU. Direktiv. Alla fladdermöss till exempel har ju ett skydd. Och många grodor, djur och även en del insekter här. Sen finns det även växter. Jag kommer inte gå in på alla här, men fåglarna är intressanta för de dyker ju ofta upp i diskussionerna. Och där har vi lagt till en del arter. Det är ju alla rödlistade arter då enligt svensk praxis. Och även fåglar som minskat 50%. Förutom de arter som EU har listat då på en särskild bilaga. Bilaga 1 till fågeldirektivet kan man titta efter då. Där finns även den här rapporten då som man kan se. Den här prioriterade fågelarterna ändrar sig lite grann då utifrån vilka som är rödlistade också. Det var bra att veta. Och det här regleras i artskyddsförordningen. EU-djuren då. Den får man inte fånga eller döda, störa under parnings-, övervintringsperioder eller förstöra eller samla in ägg. Eller skada och förstöra deras fortplantningsområden eller viloplatser. Och där är ju ett individskydd då enligt art- och habitatdirektivet. Och det visade bland annat den här skydda skogendomen som den kommer att kallas då. Fåglarna har också en egen paragraf i artskyddsförordningen och det gäller ju där att man får inte fånga eller döda vilda fåglar eller förstöra deras ägg och bon. Man får inte avsiktligt störa dem heller under deras häcknings- och uppfödningsperioder. Om
Och där, den fjärde delen där gäller ju främst de prioriterade fåglarna som jag visade tidigare. Och då gäller ju det här skyddet för störningar även som till exempel rovfågelbo året runt eller tjäderspillplatser gäller ju också året runt enligt då domstolsbeslut. Och då har man tolkat det här med störning, att även skogsbruket är en störning då. Och det här är den nya lagstiftningen som regeringen då la in i. Efter den här kritiken då i media då att alla fåglar var skyddade. Och vi vet inte riktigt än hur man den här ska tolkas, för det har ju inte varit uppe i domstolar. Men det är utifrån fågeldirektivet här vad som gäller. Och Skogsstyrelsen och Naturvårdsverket hävdar att det här med att förstöra och skada vilda fåglars bon och ägg inte gäller för skogsbruk. Men miljörörelsen hävdar ju att det är fel då. Så vi får se om hur domstolarna ställer sig till det här att just ha skogsbruk under häckningstid. Och det skyddar ju mot allt egentligen, artskyddet, eller det är alla typer av störningar och exploateringar som då kan vara förbjudna. Jag kan nämna det också att fångst är med där, men jakten och fiske är reglerat i egna då lagstiftningar, men de är där man då tillåter en viss dödande då. Men där reglerar man ju också hur man och när och så. Viktiga nyckelbegrepp när det gäller just arterna och deras miljöer är bevarandestatusen som vi har nämnt, livsmiljöer, vad man tolkar som livsmiljö, fortplantningsområden, viloplatser, till exempel grodor som då kanske övervintrar ner i marken är då skyddade, vissa då, särskilt åkergrodan. Eller fladdermöss som övervintrar i grottor och forskning visar även att de kan fladdermöss övervintra i marken i håligheter och så, vilket gör att skogsbruket har ju en del problem när man ska bedriva det vintertid. Även om det inte finns så många domar än, men det har varit uppe i Mark- och miljööverdomstolen, den frågan. Ekologisk funktion är också det ett grundbegrepp, att de här miljöerna ska ju behålla sig sin ekologiska funktion för att inte då det här skyddet ska överträdas. När det gäller olika typer av påverkan så diskuterar man skada, det är ju inte tillåten, och försämring är ett begrepp då. Man får inte ens försämra miljöerna, deras funktion och avsiktlighet. Och då säger man att det ska vara avsiktlig handling och det är viktigt här, för det är inte bara att man ska tänka att man ska döda arterna eller förstöra, utan avsiktligheten ligger i att man gör en åtgärd där man inser att det kan döda arter, till exempel skogsbruk som inte har något syfte att döda dem. Så är det avsiktligt. Sen är det kumulativa effekter och det är ju sånt som händer runt omkring, att man ska räkna in framtida påverkan av avverkningar och exploateringar i landskapet. Och sen är det förbud då som är en viktig, det är ju förbud som gäller. Och man ska vidta försiktighetsmått och använda försiktighetsprincipen. Det här är begrepp som man jobbar med i domar och så. Och tillsynsmyndighet, domstolarna har ju ingen tillsyn över hur det här tillämpas, utan det är ju länsstyrelsen som är då myndigheten som ska ha koll på att det här fungerar. Och så har vi Skogsstyrelsen som ska då kolla skogsbruksåtgärderna i och med att de är skogsbruksmyndighet. Men de ska vara överens med länsstyrelsen eftersom de är övergripande ansvariga, så de ska jobba tillsammans här. Så det är två myndigheter i skogen. Medan om man ska göra något hemma på sin tomt då, där det finns fladdermöss eller så i huset, då är det ju länsstyrelsen bara som har hand om det då. För där råder ju också artskydd. Det kan ju vara bra att veta. EU och skogsbruket. Det har ju varit uppe. 1998 så kom det en dom där Tyskland försökte gå runt och hävda att de inte skogsbruket omfattades av artskyddet. Men då togs det upp av EU-domstolen.
Och de sa att skogsbruk omfattas och sen har då kommit en del vägledning här från EU-kommissionen. Naturvårdsverket har tagit in handbok 2009 och där framgår ju att skogsbruket omfattas, för det var ju en diskussion då tidigare. Sen var det en dom 2018 här angående Polen, Białowieża-skogen, där man ville avverka för att ta bort barkborreangripna träd, vilket domstolen sa att det får man inte göra. Det var i det här Natura 2000-området. Och då sa man då, domstolen, att barkborre var liksom inte, ja, det skulle, de var ju en del av skogen, eller vad säger jag, de skulle ju bevaras de också då. Sen hade vi den här svenska, då i Skydda skogen-domen, där Sverige då var uppe i domstolen 2021 och sen kom EU-kommissionens nya vägledning 2022 och då kom ju både Bialoesa och Härryda-domstolens utlåtande med som en grund för den nya vägledningen. För EU-kommissionen använder ju domstolsutlåtande för att peka på vad är det som gäller. Sen har det kommit en ny dom i vår angående Polens skogsbruk här. Där ja, Polen fick på fingrarna för att man försökte gå runt artskyddet också. Den är intressant att titta på för de som vill då, men den går att hitta på nätet. Sen finns det några ärenden i EU-kommissionen som är aktuella nu och det är Naturskyddsföreningen som har lagt in en anmälan förra året om att Sverige inte har anpassat skogsbruket till artskyddet bland annat. Och att vi inte får överklaga enligt den rätt vi har enligt Århuskonventionen. Skydda skogen har skickat in en anmälan i år om att Sverige inte hanterar EUs naturtyper då, som vi har 15 naturtyper som ska skyddas och bevaras på rätt sätt. Så vi får se om det kan bli, eventuellt så kan ju det här bli ärende som kommer upp i EU-domstolen. En historik har jag försökt göra här på för att man ska se lite grann vad som har hänt och kanske vad som händer. Från vårt medlemskap, då la vi ju in EUs direktiv i lagstiftningen 2001 i artskyddsförordningen. Och det tog ända till 2014 som artskyddet nämndes i skogsvårdslagen. Det var en lång period där. Och sen kom det riktlinjer för artskydd vid skogsbruk 2016. Så ni ser att det var kanske 15 år som det egentligen inte hände någonting. Utan det avverkades hej vilt då och man brydde sig inte om artskyddet. Och sen kom en artskyddsutredning 2020 då, eller man bestämde sig för att göra en i alla fall. Och där kom domen i EU-domstolen precis strax efter den här, när utredningen pågick. Och sen ändrades ju den svenska lagen när det gäller fåglarna 2022. Visade på tidigare. Sen om man går tillbaka lite grann. Vad hände innan EU-medlemskapet? Det är ju intressant. Och det var ju inte vi med och påverkade då. Men då så hade vi ju Bernkonventionen som jag nämnde och strax efter den så kom fågeldirektivet som man antog det. Och sen kom art- och habitatdirektivet på början av 90-talet. Så det här var en process som pågick innan vi gick med i EU då, så vi har inte varit med och påverkat den så mycket. Men vi måste ju ändå följa de här reglerna. Och sen hade FN sin Rio-konferens 1992 som var väldigt viktig här och den byggde ju mycket bland annat på EUs arbete. Och Sverige var ju med och drev på också att man skulle anta konventionen för biologisk mångfald. Det var ett slags genombrott för den frågan då 1992. Tittar man lite framåt så beslutades ju en artskyddsutredning 2020. Och innan den var klar så kom domen i EU-domstolen, vilket gjorde att den här artskyddsutredningen då som kom, den fick förlängas eftersom den byggde ju på den gamla praxisen. Och man blev ju tvungen att ändra utredningens slutsatser
så vilket var till vår fördel när den sen kom då. Så domstolen påverkar, eller domen i EU då påverkade ju artskyddsutredningen. Sen beslutar man 22 om en ny artskyddsutredning då. Som har varit igång nu under ett år. Och sen kom även ändringen av lagen utifrån den här bofinksdebatten, att fåglarna då skulle vara skyddade, alla fåglar skulle vara skyddade och att svenskt skogsbruk skulle gå omkull. Hade Sverige stanna då, som man sa. Och sen nu i september så kom den här artskyddsutredningen som beslutades förra året med sitt resultat. Och jag satt med i en referensgrupp där tillsammans med andra från BirdLife och WWF och så, Naturskyddsföreningen då. Så den har kommit och den kan man ju hitta då och läsa om man vill på nätet. Och sen kommer det nya riktlinjer nu för artskydd vid skogsbruk. För Skogsstyrelsen och Länsstyrelsen då mer hur de ska jobba. Och sen har ju regeringen då sagt att nu kommer eventuellt en ny artskyddsutredning. Och det är många här på gång. Och det kan man ju fundera på detta. Vad är det som händer egentligen och hur jobbar man här från myndigheter och i politiken? Den här artskyddsutredningen som kom nu, den redovisar ju förebyggande strategier och arbetssätt. Och syftet med den var att underlätta för skogsbruket att förebygga genom planering. Och det här skulle vara ett komplement till det strikta artskyddet och det skulle vara enkelt att göra rätt och främja ett bra samarbete. Det var ju ett regeringsuppdrag från förra året. Och här är själva huvudmodellen för det nya då sättet man vill jobba på. Det här är ju inte beslutat än, men det är ju det man har lagt in till regeringen nu. Och då ska man jobba mer förebyggande arbetssätt med och åtgärder i skogsbruket, bland annat genom skogsbruksplaner som ska då kompletteras med artskyddsaspekter. Och tanken är att man vill liksom förskjuta här från myndigheter och lagstiftning mot då mer frivillighet och att skogsbruket ska ha en egen kontroll istället. Och det är på den här gröna planen som artskyddet då ska hanteras. Så ser det ut i det förslaget. Så mer frivilligt förebyggande arbete och egen kontroll då, typ den som många industrier har på sin verksamhet. Och mindre fokus på juridiskt artskydd och man ska komma bort från myndigheter, juridik och lagar. Och det var en liten rolig då, för det var en presentation här alldeles nyligen på webben från utredarna. Och då var det en av utredarna som sa att en annan åkergroda kommer att ryka med den nya strategin. Så det får vi se vad som händer då. För enligt EU-lagstiftningen så är ju ett individskydd på åkergrodor då. Och frågan kommer ju upp igen, kommer artskyddet åter att rundas med det här? Kommer det fungera då med den här egenkontrollen och att man... Ja, vi vet inte var det slutar här. Det känns lite grann som historien återupprepar sig. Men hur eller hur, vad man än gör i politiken och på den övre delen här hos myndigheterna så är det ändå domstolsbesluten som styr tillämpningen av artskyddet. Och myndigheterna måste ju följa domstolarnas beslut. Och därför är de här överklaganden som många klagar på är väldigt viktiga för rättsutvecklingen och för rättssäkerheten för att det ska vara lika inför lagen och vi ska veta vad som gäller. Myndigheterna gör ju sina bedömningar men utan domstolsprövningar så är de ju ganska förvirrade här och det har vi ju märkt hela tiden. Det är väldigt viktigt. Jag ska bara ta överklagandeprocessen kort här, hur det fungerar. Om man då hittar en tallkrita som är rödlistad och man planerar en avverkning, då ska ju Skogsstyrelsen kanske få uppgifterna från en miljöförening. Det är ju väldigt sällan som
markägarna rapporterar, eller det finns med i anmälan att det finns skyddade arter. Och sen beslutar Skogsstyrelsen, och är inte markägaren nöjd eller den här miljöföreningen så kan ju någon av dem överklaga. Och då går det till Mark och miljödomstolen. Och Mark och miljödomstolen sen, deras beslut kan ju överklagas till Mark och miljööverdomstolen som är då Svea hovrätt. Men då krävs prövningstillstånd för att det ska komma upp där. En särskild process då. Allting kommer inte upp med automatik, men det är i Mark och miljödomstolen de tar upp alla överklaganden. Och sen kan det gå till Högsta domstolen, men det är inte så vanligt. Många av Mark och miljödomstolens beslut går inte att överklaga till Högsta domstolen. Sen ytterst är det ju då EU-domstolen som har lite koll på det här. Och dit kan man ju ställa frågor, och även enskilda och andra kan ju gå och klaga då till EU-domstolen om det inte fungerar. Och som sagt då att det är den nedre delen här som avgör, och ytterst EU-domstolen som avgör hur det ska tolkas, direktiven då. Och det som har hänt här, man kan gå igenom en lista på vad mark- och miljödomstolar har sagt då sedan EU, den här skydda skogendomen. Att man måste utreda skyddade arter bättre, det är väldigt vanligt att man säger. Och att trakthyggesbruk och skogsbruk är svårt att förena med artskyddet, säger man också. Man tycker att det går sällan ihop. Artförekomster utanför ett berört avverkningsområde måste också beaktas och utredas. Påverkan i omgivande landskap måste man beaktas. Kumulativa effekter då på framtida påverkan måste beaktas. Och de här regionala listorna som på arter som Skogsstyrelsen och Länsstyrelsen gjort saknar ofta vetenskaplig grund, har man ifrågasatt. Några exempel på arter: tjäderns reproduktionsområde får inte skadas. Åkergrodans lek-, uppväxt och övervintringsområde får inte skadas. Det gäller samma för fladdermössens reproduktions- och övervintring och uppväxt. Och exempelvis då krävs ett visst skyddsavstånd till knärotslokaler. Så att domstolarna är ju ganska tydliga på det här. Men det här mark- och miljödomstolarna är inte praxis, det gäller bara enskilda fallet. Men där mark- och miljööverdomstolen bildar ju ett praxis av deras beslut. Och de, i princip har ju de sagt samma sak när det har kommit upp. Att man måste jobba på det här sättet. Däremot om trakthyggesbruk och skogsbruk är svårt att förena med artskyddet har jag inte sett att man har varit så tydlig som då underdomstolarna är väldigt tydliga på det. Men däremot indirekt kan man ju tolka deras beslut på det sättet. Och som några exempel avslutningsvis här på, här var en av skogsavverkning 2021 som då kom in innan EU-domen, men den överklagades och behandlades i Mark- och miljödomstolen efter EU-domen. Och det här var en liten luckig, flerskiktad skog med olika trädåldrar, trädarter då som man ville avverka. Och en del död ved. Och där fanns arter som talltita, tjäder, spillkråka, åkergroda. Fladdermöss var inventerade precis intill. Det fanns duvhök, nattskärra och orre. Och i skogsägarens anmälan fanns inga arter anmälda alls. Men däremot hade ju Ornitologiska föreningen och Naturskyddsföreningen inventerat. Som ni ser ju här, de här prickarna var utlagda på det här avverkningsanmälda området. Så det kom ju in uppgifter till Skogsstyrelsen på den här konflikten. Men Skogsstyrelsen då, de i princip brydde sig inte så mycket om var arterna var noterade, utan det man skyddade då i sitt beslut, det var bergbranter och sumpskog, och sen var det även ett störningsskydd för rovfågeln då, den här duvhöken. I övrigt slutavverkning. Och en del frötallar skulle ställas kvar också. Och det var bara duvhök, talltita och spillkråka som man tog med i beslutet. Man struntade i de andra arterna. Och den här, det var egentligen en vanlig generell hänsyn i det här som då finns i skogsvårdslagen. De rastrerade orangea områdena här. Men det var bergbranter och sumpskogar.
Det här överklagades av Naturskyddsföreningen till Mark- och miljödomstolen. Det här verkade inte rätt. Och Mark- och miljödomstolen underkände Skogsstyrelsens beslut och att det var inte tillräckligt skydd. Det behövde göras mer utredningar och inventeringar. Och man sa att normalt trakthyggesbruk var ej förenligt med skyddet då för arterna. Och att man måste titta på omgivning och kumulativa effekter. Och så skickar man tillbaka ärendet till Skogsstyrelsen. Nu blev det ingen ytterligare för markägaren drog tillbaka avverkningsanmälan sen, så att det har inte hänt så mycket mer där. Man kan säga att det här beslutet överklagades av Skogsstyrelsen, det gjorde det, till Mark- och miljööverdomstolen. De var ju inte nöjda då givetvis. Naturskyddsföreningen var ju nöjd. Men då fick man inget prövningstillstånd. Så att det blev aldrig prövat där. Och sen har ju avverkningsanmälan dragit tillbaka. Men det är alltså tjäder, nattskära, orre, spillkråka, talltita, duvhök och groda och fladdermöss som måste utredas enligt domstolen. Här ser man lite grann att de såg ju på det på ett helt annat sätt än Skogsstyrelsen. Och det här är väldigt intressant, det som man skriver från domstolen, att det faktum att vissa träd och skogspartier bevaras genom förbuden meddelar genom det överklagade beslutet får begränsad betydelse för berörda arter. Om området genom avverkning till största delen omförs till ett helt annorlunda naturtyp som i stort sett kommer att sakna de huvudkaraktärer som kännetecknar en flerskiktad äldre blandskog. Och det här är ju väldigt tydligt från domstolen att skogsbruk går ju inte ihop med bevarande med de här arterna. Och det som är viktigt är ju här att man går in på skogens karaktärer måste få finnas kvar. Och kalhyggesbruk går ju absolut inte att genomföra här. Då klarar sig inte arterna. Och om man nu har något annan typ av skogsbruk här, är ju, det ska ju ändå vara så pass modifierat till artskyddet då. Så att de här karaktärerna ska finnas kvar. Domstolen går även in på det här med kumulativa effekter, för här fanns även planerat exploateringar i omgivningarna här. Och det tyckte man att de måste man ju räkna in också här. Bedömer påverkan. Och även omgivande skogsmark när det gäller, ni ser ju här till vänster här så är det ju ett kalhygge då. Det är ju avverkat här tidigare. Och så det är ju en stor landskaps... arterna är redan trängda här och påverkade. Skulle man då avverka det här skiftet också, då är ju frågan var ska de ta vägen då? Liksom? För det här borta är det ungskog. Så det är bara kvar ett stråk med äldre skog här. Så det har ju oerhört stor betydelse att det får vara kvar. Men det bryr sig ju Skogsstyrelsen inte om. Och man har ju även sagt från Skogsstyrelsens sida att vi får inte beakta vad som händer runt om här. Men domstolarna säger ju nu att det måste man göra. Så det här ska vägas in då. Det här är ett stort steg framåt. Och det nämns även i den nya utredningen då som kom. Då, precis nyss artskyddsråd, att man måste titta på landskapet. Och även markägare måste samarbeta då. Sen finns det en aktuell dom som kom i fredags här i förra veckan i Risveden då, strax norr om Göteborg, och det är Björnskvarn kallas det området. Där har man noterat 3-2 hackspett, mindre hackspett, spillkråka, talltita, fladdermöss, åkergroda, knärot och skirmossa som alla är då skyddade arter. Och det ligger intill ett naturreservat också. Den domen, där var man tydlig, där skickade man inte tillbaka det här till Skogsstyrelsen för ytterligare utredning, utan där skrev domstolen att skogsbruk förbjuds. Totalt avverkningsstopp och beroende på förekomst av 3-tå i hackspett. Och det här är ju en ytterligare utveckling av det som man såg i det tidigare fallet här, att domstolen säger att här går inte att bedriva skogsbruk. Det sa man ju tidigare i den andra domen också. Men här har man ju direkt kopplade då till förekomsten av 3-tå i hackspett. Som är skyddad enligt artskyddsförordningen.
och en rödlistad art. Den är även med på EUs lista över de prioriterade arter och har då en svag population, särskilt i södra Sverige. Och den är då prioriterad enligt praxis. Och här går det inte att bedriva skogsbruk, säger domstolen, alls överhuvudtaget. Den här är ju viktig, den här domen. Nu är frågan om den kommer att överklagas. Jag misstänker att Skogsstyrelsen inte är så nöjda då. De ville ju ha skogsbruk med en viss hänsyn där också då. Så frågan återstår ju trots alla domstolsfall och diskussioner och så, hur det ska gå för de skyddade arterna och hur starkt det här skyddet kommer att vara framöver. Det krävs ju att man jobbar aktivt från miljöorganisationer och att man även får fler prövningar i domstolar för att se vad som gäller. Det är ju bra för alla att veta då vad innebär lagen. Men det finns vissa osäkerheter i det hela och myndigheterna är ju inte riktigt säkra heller hur de ska göra. Men det är ju väldigt spännande utveckling som sker nu och vi börjar ju liksom närma oss mer konkreta fall och hur ska vi hantera arter? Och det pågår en diskussion och det här är ju viktigt. Det är ju inte bara för man gör det här för att man tycker det är kul eller att man tycker det är bra att ha arter, utan de här arterna är ju kopplade till miljöer. De är kopplade till ekologin, det landskapet och de indikerar ju på att ekosystemen fungerar om arterna finns. Och tyvärr är ju skogslandskapet starkt utarmat idag och många av de här arterna är trängda så att använder man det här skyddet så ger det ju stora effekter på landskapet och ekologin och möjligheten att få ett hållbart skogsbruk. Och man kan ju fundera på det här, många reagerar ju idag på markägare och så, att man drabbas som man säger av att man inte får avverka förrän man har tre tå i hackspett eller tjäder. Men man vet ju inte i framtiden om när det gäller att marknaden kanske kommer gynna de markägarna som har de här arterna. Det vet vi ju inte vad som kommer att hända inom miljömärkning och sånt här. Börjar man koppla det till att det här är en kvalitetsindikator på ett hållbart skogsbruk, då kommer man ju vilja ha de här arterna. Det kanske ändå är de markägarna som är vinnarna i längden genom att man har arterna. Så det kan ju vara en ekonomisk fördel också. Och det är en spännande utveckling. Och ju mer man jobbar med det här, desto mer intressant blir det ju då. Ja, jag får tacka för den här uppmärksamheten här.